En tidig förmiddag och jag har tagit mig till grannstaden Linköping. Här ska jag uträtta ett ärende. Och man kan inte åka till en annan stad utan logga någonting heller. Nej, så är det. Så jag tänker att jag ska logga en cache innan ärendet och sen efter. Ni får hänga med på en liten kort tur här i Linköping. Det är alltid trevligt att komma ut lite även om det är så kallt idag. Men vi sticker iväg. Där då har vi låst bilen och stannat till här i Linköping. På väg till den första cachen på den här lilla korta turen. Cachen vi ska till är en traditionell med terräng 2 och svårighet 1,5. Så det borde inte vara några konstigheter att hitta den. Det är 190 meter kvar. Jag tror vi är inne i någon slags fårhage nu. Men förhoppningsvis så håller sig fåren inne för det är så kallt ute idag. Bättre om de håller här inne och värmer sig. Nu ska vi se. Kommer fram till ett ödehus. Och här någonstans ska cachen vara. Hade en ledtråd om att den skulle ligga under en sten. Det här då. Hittad! Fast fruset och sitter fast. Nu ska vi se, hur tror du har pennan? Så där, signerad. Och här var man ganska många som skrivit också. Det var så här papper som man kan skriva på när det är fuktigt. Det är ganska smidigt. Det var den återställ. Vi går väl runt huset och tittar lite. Undrar vad det har varit. Håller på att ramla ihop. Nu ska ta mig tillbaka till bilen och sen så ska jag åka till det här ärendet som jag är här i stan för att uträtta. Och sen ska vi logga en till kanske innan vi åker hem. Nu är vi sedan till fotbollsarenan i Linköping. Här ska vi lite reda på en traditionell med svårighet 1 och terräng 1. Det borde inte vara några konstigheter. Men det var nog svårare än vad jag trodde. Här verkar inte finnas något. Fan. Hitta den! Woho! Klart! Stoppar vi ner den igen. Det här var storlek small. Vad tycker du? Är det här small eller är det mikro? Var det en återställ? 2 snabba i Linköping. Nu är det dags att åka hemåt. Tänker att jag ska bädda ner mig i soffan. Jag känner mig inte riktigt frisk. Jag är förkyld och jag har troligtvis lite feber. Men, ja. Tack för att du har tittat och glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Då blir jag superglad. Och jag är jätteglad av att ni tittar på videon. Ha en bra dag. Hej då!